Hur känns det i detta köket då? Känns bra. Nu känns det bra. Ja. Mm. Fått ordning på råvarukorgen och okay. Lite styrning så. Ja. Och här kokar det. Ja. Vad är det för något då? Det är min sås till biffen här. En stekskiv på paryrerna med lite härliga. Vi har inte fått recepten än. Nej. Kan du snabbt säga vad du fick till med hummern? Jag kommer koka hummern hel, servera klor och leder kall i en liten härlig en kall förrätt med bröd, majonnäs och sen så gör jag en ganska pepprig dressing på pepparrot, lite grape till den och även levainbröd som jag kommer dressa med lite tomat och olivolja. Sen så gör jag en varm stekt hummerskärt med dragonvitlök. Och sen gör jag även en liten morotskräm med saffran. Härligt, det låter jättegott. Yes. Och du känner att tiden räcker till? Ja, det känns så nu i alla fall. Underbart.